I början av november släppte The Beatles låten Now and Then, där skaparna använt sig utav AI. Nu har användandet av AI inom musikproduktion väckt debatt i media. Nytt i flämpan har gett sig ut för att ta reda på hur AI kommer påverka musikbranschen. På vilket sätt kan man då använda AI när man skapar musik? Ja, men för där är ju det område som kanske har växt snabbast de senaste åren. Det är ett område som man kallar för generativ AI. Och det är ju AI som kan skapa, som i någon mening är kreativ kan man säga. Och ChatGPT är ju ett exempel på det som egentligen skapar då originellt textinnehåll. Och det, samma typ av teknologi finns även för musikskapande, så att man kan ha en AI som genererar musik och som kan lära sig, som är liksom tränad på stora mängder annan musik och som då kan skapa musik i olika genrer. Johan Fernold studerar vid Stockholms musikpedagogiska institut i Flemingsberg och är positivt inställd till användningen av AI inom musikproduktion och tror inte att det kommer hota yrken inom musikbranschen. Så det har ju kommit väldigt snabbt nu på sistone också. Och är ju dels jätteinspirerande och också lite, jag ska inte säga oroande, men lite otydligt vad det kommer innebära framöver. Och en del är ju väldigt oroliga för att det, precis som inom andra områdena som AI är inne och tassar på, att det ska ta ifrån oss vårt kreativa mandat liksom. Men jag är inte så orolig för det egentligen. Faktiskt, för det har varit så många olika teknikskiften under århundraden egentligen, där folk har blivit upprörda och oroliga och domedagsprofeter. Som när synten kom till exempel, det skulle göra alla musiker arbetslösa, trummaskinen också förstås. Men det gick ju ganska bra ändå. Vad ser du för möjligheter med att kunna använda AI i musikskapande? Ja, men det finns som alla verktyg, så är de ju väldigt bra om man ser dem som just verktyg, som en del av sin kreativa process. Och då tror jag man absolut kan använda det som något kreativt incitament. Inom komposition finns det ju massa olika system och tekniker för att komma fram till nytt tonmaterial och jobba med det. Men i slutändan så är det du själv som skapare som tar besluten. Men hur tänker du sen kring jobb och sådär? Du är rädd att ditt jobb kommer att försvinna eller Nej, att det kommer att påverkas? Nej, jag tror inte alla verktyg som kan inspirera och ge en impulser och incitament till nytt skapande är bra. Men om man använder det för att skapa likeness eller ta andras verk och åka snålskjuts och slippa arbeta själv, då är det ju ett problem förstås. Man ska ju inse att AI kommer ha en väldigt stor påverkan på massa kreativa praktiker, eller alla typer av praktiker. Och sen är frågan om man kommer bli utkonkurrerad eller om det handlar om att man måste lära sig att göra saker på nya sätt. Och det är kanske så jag tänker. Jag tror fortfarande att det kommer vara finnas plats för en väldigt stor kreativ musikindustri, men att man måste lära sig att hantera en ny typ av verktyg snarare än att ersätta det, att det kommer omforma hur man skapar musik.